Hej! Idag har jag äntligen lyckats ta mig ut i skogen igen. Det är ett tag sedan nu. Efter min förra film, Övernattningen i Tipin, så det blev för mycket för mig. Det blev lite för... Jag vet inte, jag blev sjuk, jag har haft ont, jag har varit extremt sliten. Jag håller fortfarande på att lära mig att leva med MS. Det är inte lätt. Mina symptom... Alla med MS har olika symptom. Och vi upplever det olika allihopa. Jag håller fortfarande på att lära mig att leva med min. Och försöker lära mig vad jag kan klara av och vad jag ska undvika och så vidare. Jag har lärt mig att jag ska inte sitta på marken och hugga ved och sånt där. Utan, så att framöver kommer jag göra kortfilmer. Och jag kommer... I de första filmerna nu så kommer jag göra saker för att underlätta för mig själv. Så jag tänker göra en sågbock till att börja med, så att jag kommer upp ifrån marknivå och kan jobba. Jag kommer göra en bänk här, så man kan sitta lite ordentligt. Nu sitter jag på granris på marken och jag känner redan att det gör ont i ryggen. Och så kommer jag att framöver bygga ett vindskydd här. Ett basecamp så att säga, där jag kan hänga med ungarna och där jag kan hänga med frugan. Så jag kommer göra olika saker framöver. Kortfilmer som sagt var. För jag klarar inte av att göra så mycket åt gången. Jag kommer göra fler övernattningar, men då kommer jag ju se till att ha det lite bättre förberett. Jag kommer inte komma hit, bygga ett skydd, lägga mig och sova, göra upp eld, leta ved. Det blir för mycket, utan jag får göra det i omgångar och etapper. Men jag tror det kommer bli bra. Jag lär mig allt eftersom. Ni hjälper mig. Jag är jätteglad över alla som tittar på mina filmer. Och tack så jättemycket till er som har valt att följa mig. Det är skitkul. Och det pushar mig. Jag får komma ut så här och tända upp en brasa och ta en kopp kaffe och bara koppla av. Det är värt hur mycket som helst. Jag hoppas att ni kommer vilja fortsätta följa mig och fortsätta titta. Jag kommer hitta på en del kul grejer. Och ju varmare det blir ute, desto mer kan vi göra. Givetvis. Nu är det ganska begränsat. Men till sommaren kommer det bli mycket fiske och jag kommer göra fiskeredskap, tillverka fiskeredskap av det som finns i skog och natur. Fångstburar och så vidare. Det kommer bli bra tror jag. Har ni några frågor så ställ dem jättegärna. Ställ frågor i kommentarerna. Antingen angående bushcrafting. Jag är ingen expert. Men jag ska försöka svara så gott jag kan. Eller om ni har frågor angående min MS. Jag är ingen expert där heller. Långt ifrån. Som sagt, jag lär mig varje dag. Men ställ frågor. Jag kommer svara så gott jag någonsin kan. Eller om ni har idéer om vad ni vill att jag ska hitta på i skogen. Är det något speciellt ni vill att jag ska göra? Det är bara att hojta till i kommentarerna så svarar jag. Men nu har jag fått min stund av lugn.
Och nu är det dags att åka hem igen. Till fru och barn. Det är ett pussel med allting. Jag hoppas ni tittar på min nästa film när jag bygger en sågbock. Ha det så gött. Hej.